Vår alla människor barnen. Idag så har vi kommit fram till kapitlet XXVII. Och romerska siffror var alltså X var 10 och X var 10. Och V var 5 och I var 1 och I var 1. Så att det blir 10 och 10 och 5 och 1 och 1. 1 och 1 var ju 2. Och 5 och 2, det är 7, va? Och 10 och 10 är 20. Så det är kapitel 27. Kapitel 27. I bergslagerna. Torsdagen 28 april. Vildgässen hade en besvärlig färd. Sedan de hade spisat frukost på åkrarna i Fällingsbro var deras mening att styra rätt norrut över Västmanland. Men västanvinden tog till i styrka och vräkte dem istället österut, ända bort mot Upplandsgränsen. De for högt uppe och vinden kastade dem framåt med stark fart. Pojken satt och tittade ner för att få reda på hur det såg ut i Västmanland, men kunde inte mycket urskilja. Han märkte nog att det var jämn och slätt här och i östra delen av landskapet, jämna slätter, men han kunde inte förstå vad det var för fåror och sträck som löpte från norr till söder tvärs över slätten. Det såg rätt besynnerligt ut därför att alla ränderna gick nästan raka med jämna mellanrum. Det här landet är lika randigt som mors förkläde, sa pojken. Jag undrar vad det är för slags ränder som stryker fram över det. Åar och åsar, vägar och järnvägar, svarade vildgässen. Åar och åsar, vägar och järnvägar. Och detta var verkligen sant. För när gässen kastades mot öster hade de först farit över Hedströmmen som går fram mellan två åsar och ledsagas av en järnväg. Sen har de råkat på Kolbäcksån som hade en järnväg på ena sidan och en ås med en landsväg på den andra. Därpå hade de mött Svartån som också följdes av åsar och landsvägar, så Lillån med Badelundsåsen och sist Sagaån som har både landsväg och järnväg på högra stranden. Aldrig förr har jag sett så många vägar som alla kommer från ett håll, tänkte pojken. Det måtte vara mycket varor som ska fraktas genom det här landet norrifrån. På samma gång tyckte han att detta var märkvärdigt, för han trodde att norr om Västmanland skulle det nära på att vara slut med Sverige. Det som fanns kvar av landet kunde väl inte vara stort annat än skog och ödemark, menade han. När vildgässen hade blivit drivna ända bort till Sagaån måtte Akka ha förstått att de hade kommit åt ett helt annat håll än hon önskade. För här vände hon med flocken och började att i svår motvind arbeta sig tillbaka mot väster. De for alltså än en gång över den randiga slätten och fortsatte sedan inåt västra delen av landskapet som bestod av skogiga bergstrakter. Så länge som pojken hade farit över slätten hade han suttit framåtlutad över gåshalsen och sett ner. Men när den upphörde och han såg att det låg stora skogstrakter framför honom satte han sig upprätt och tänkte att han skulle vila ögonen. För där marken var täckt med skog brukade det inte finnas så mycket att titta på. När de hade flugit en stund över skogsåsar och småsjöar fick pojken höra något som gnisslade och liksom jämrade sig nere på marken. Då måste han luta sig framöver och se ner förstås. Vildgässen for inte särdeles fort nu när de kämpade sig fram i motvind, utan han kunde se landet under sig mycket tydligt. Det första som han märkte var ett svart hål som var rätt ner i jorden. Över hålet var
rest ett hissverk av grova stockar, och hissverket hämtade just med gnissel och tjut upp en tunna lastad med stenstycken. Runt omkring låg stora stenhögar, en ångmaskin flåsade i ett skjul, kvinnor och barn satt i en ring på marken och sorterade stenar på en smal hästbana, rullade några vagnar lastade med gråa stenstycken, och i skogsbrynet låg små arbetarbostäder. Pojken kunde inte begripa vad detta var för något, och han ropade med full hals neråt marken: "Vad är det här för ett ställe där de hämtar upp så mycket gråsten ur jorden?" "Hör på det nötet, hör på det nötet!" kvittrade sparvarna som var hemma på platsen och hade väl reda på sig. "Han kan inte skilja järnmalm från gråsten. Han kan inte skilja järnmalm från gråsten." Då förstod pojken att det som han såg var en gruva. Han blev rätt besviken, för han hade tänkt att gruvor skulle ligga på höga berg. Men den här låg på släta marken mellan ett par bergsåsar. Snart hade de lämnat den bakom sig, och pojken satt på nytt och stirrade rätt framåt. För granskogsåsarna och björkdungarna som låg under honom tyckte han sig ha sett många gånger förut. Då kände han att en stark värme slog upp till honom från marken, och genast måste han titta ner för att få reda vad detta kom sig av. Under honom låg stora högar av kol och malm, och mitt ibland dessa stod en hög, åttkantig, rödmålad byggnad som sände en hel kvast av lågor mot himlen. Först kunde pojken inte tro annat än att det var en eldsvåda, men så såg han folk gå helt lugnt nere på marken och inte bry sig det minsta om elden. Och då kunde han inte begripa hur detta hängde ihop. "Vad är det här för ställe där ingen frågar efter att ett hus står i ljusan låga?" ropade pojken neråt marken. "Hör på den som är rädd för elden!" kvittrade bofinkarna som bodde i skogsbrynet och hade väl reda på vad som skedde i grannskapet. "Han vet inte hur järnet smältes ur malmen. Han kan inte skilja en masugnslåga från en eldsvåda." Snart hade de lämnat masugnen bakom sig, och pojken satt på nytt och såg rätt framåt. Därför att han menade att det inte skulle finnas mycket att se i den här skogstrakten. Men han hade inte flugit långt förrän han fick höra ett förfärligt larm och oväsen nerifrån jorden. När han såg ner la han först märke till en liten ström som kom med i en stark fors utanför en bergvägg. Bredvid fallet låg ett stor byggnad med svart tak och hög skorsten som sände ut en tjock och gnistblandad rök. Utanför byggnaden låg järnklumpar och järnstänger och riktiga små berg av kol. Marken var svart vida omkring, och svarta vägar löpte ut åt alla håll. Från byggnaden hördes ett obeskrivligt larm. Det dånade och fräste. Det lät som om någon med starka slag sökte att försvara sig mot ett väsande vilddjur. Men det besynnerliga var att ingen frågade efter det som skedde. Ett stycke därifrån låg arbetarbostäder under gröna träd, och ändå längre bort reste sig en stor vit herrgårdsbyggnad. Men på arbetarbostädernas trappor lekte barnen alldeles lugna, och i herrgårdsallén gick folk och promenerade i godan ro. "Vad är det här för ett ställe där ingen frågar efter att de slår ihjäl varandra inne i byggningen?" skrek pojken neråt marken. "Hack, hack, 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 hack! Där får en som har väl reda på sig. Hack, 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 hack!" skrattade en skata. "Det är ingen som blir sliten i stycken. Det är järnet som sprakar och fräser när det läggs under hammaren."
Snart hade de lämnat järnbruket bakom sig och pojken satt på nytt och såg rätt framåt, för han trodde att här i skogstrakten kunde det inte finnas mycket att se. När de hade rest en stund hörde han en klocka ringa och han måste än en gång titta ner för att ta reda på var ljudet kom ifrån. Då såg pojken under sig en bondgård som han aldrig hade sett maken till. Boningshuset var en lång rödfärgad envåningsbyggnad och det var inte särskilt stort tilltaget. Men det som förvånade honom var att se alla de stora välbyggda uthus som låg där bredvid. Pojken visste ungefär hur många uthus som behövs vid en gård, men här måtte de haft dubbelt och tredubbelt av allt. Ett sådant överflöd på byggnader hade han aldrig tänkt sig. Inte heller kunde han räkna ut vad som skulle kunna förvaras i dem, för det fanns nästan inga åkrar inför gården. Han såg några åkerlappar inne i skogsmarken, men dels var de så små att han knappt ville kalla dem för åkrar, och dels stod det redan en lada på var och en av dem för att ta i förvar vad som skulle kunna skördas. På stalltaket satt vällingklockan under en huv och det var därifrån som ringningen kom. Husbonden gick mot köket med sina drängar och pojken såg att han hade mycket och ståtligt folk. Vad är det för ett folk som bygger så stora gårdar mitt i skogen där det inte finns någon åker? Ropade pojken neråt marken. Tuppen gick på sopbacken och svarade honom genast. Gammal Bergmans gård, gammal Bergmans gård, golan. Åkrarna ligger under jorden. Nu började pojken förstå att detta inte var en sån skogstrakt som man kunde resa över utan att titta på den. Skogar och berg fanns det visserligen överallt, men det var otroligt så många märkvärdiga ställen som låg gömda mellan dem. Det fanns gruvfält där hissstängerna höll på att falla omkull och där marken var genomborrad av gruvhål. Och det fanns gruvfält där arbetet fortgick, där de dova gruvskotten hördes ända upp till vildgässen och där hela byar av arbetarbostäder reste sig i skogskanten. Det fanns gamla övergivna smedjor där pojken genom det sönderfallna taket kunde se ner på de väldiga järnbandande hammarskaften och klumpigt uppmurade ugnarna. Och det fanns stora nyanlagda järnverk där det arbetades och hamrades så att marken skalv. Det fanns små städer där inne i vildmarken som låg tysta och såg ut att ingenting veta om allt bullret omkring dem. Det löpte linbanor fram genom luften på vilka korgar lastade med malm sakta färdades fram. I alla forsar snurrade hjul, elektriska ledningar strök genom den tysta skogen och ofantligt långa järnvägståg kom rullande med 60-70 vagnar, lastade en med malm och kol, en med järnstänger, plåtar och ståltråd. När pojken hade suttit en stund och sett på allt detta kunde han inte hålla sig tyst längre. Vad heter det här landet där det bara växer järn, frågade han, fast han visste att fåglarna nere på marken skulle göra narr av honom. Då spratt en gammal uv som satt och sov inne i en övergiven hytta upp ur sömnen. Han sträckte fram sitt runda huvud och ropade med sin förskräckliga röst. Hoho, hoho, hoho. Det här landet kallas Bergslagarna. Om här inte hade vuxit järn skulle det inte bo annat än uvar och björnar här än idag. Och så kommer vi till kapitel
Ställ 28 järnverket. Torsdag den 28 april. Det rådde stark västervind nästan hela den dagen då vildgässen for över bergslagarna. Och så snart som de sökte styra norrut blev de kastade mot öster. Men Akka trodde att Smirre-räv sprang fram genom den östra delen av landet. Hon ville för den skull inte fara åt det hållet utan vände gång på gång och strävade mödosamt tillbaka västerut. På detta sättet kom vildgässen endast långsamt framåt och var kvar i Västmanlands bergslager ännu på eftermiddagen. Mot kvällen la sig vinden hastigt och de trötta resenärerna började hoppas att de skulle få en stunds lätt flykt före solnedgången. Men då kom en våldsam vindstöt farande. Den kastade gässen framför sig som bollar och pojken som hade suttit bekymmerslös och inte väntat någon fara lyftes från gåsryggen och slungades ut i tomma rymden. Så liten och lätt som pojken var kunde han inte i så häftig blåst falla rätt ner till marken, utan först följde han med vinden ett stycke och sen sjönk han neråt sakta och ryktvis som ett blad som faller från ett träd. Det här blir inte så farligt, tänkte pojken ännu medan han föll. Jag ramlar ju till marken så långsamt som om jag vore en bit papper. Mårten Gåskarl skyndar nog genast och plockar upp mig. Det första han gjorde sedan han kommit ner till marken var att riva luvan av huvudet och vifta med den för att den stora gåskarlen skulle se vart den fanns. Här är jag, var är du, här är jag, var är du, ropade han och var nästan förvånad att inte Mårten Gåskarl allaredan stod bredvid honom. Men den store vite syntes inte till och inte heller såg han vildgåsflocken avteckna sig mot himlen. Den var som alldeles försvunnen. Han tyckte att det var smula besynnerligt, men han blev inte skrämd eller orolig. Det föll honom inte en sekund in att sådant folk som Akka och Mårten Gåskarl skulle överge honom. Den häftiga vindstöten hade väl fört dem med sig. Så snart de lyckades vända skulle de nog komma tillbaka och hämta honom. Men vad var nu detta? Var i all världen befann han sig? Hittills hade han bara stått och tittat upp mot himlen efter gässen, men nu hade han råkat kasta en blick omkring sig. Han hade inte fallit ner på släta marken, utan i en djup och vid bergsklyfta, eller vad det kunde vara. Det var ett rum så stort som en kyrka, med nästan lodräta klippväggar på alla sidor och alldeles utan tak. På marken låg några stora stenblock och mellan dem växte mossa och lingonris och små låga björkar. Här och där fanns utsprång på väggarna och från dessa hängde det ner några trasiga stegar. På ena sidan öppnade sig ett svart valv som såg ut att leda långt inåt bergen. Pojken hade inte förgäves farit fram över bergslagarna en hel dag. Han förstod genast att den stora klyftan hade uppstått därigenom att människor fordomsdags hade brutit malm ur berget på det här stället. Men jag får allt genast försöka att klättra upp till jorden igen, tänkte han. För eljest är jag rädd att reskamraterna inte får reda på mig. Han skulle just gå fram till bergväggen då någon tog fatt i honom bakifrån och han hörde en grov röst brumma tätt invid sitt öra. Vad är du för en? Pojken vände sig hastigt om och i första häpenheten tyckte han att han framför sig hade ett stort stenblock klädd med brungrå långmossa. Men så märkte han att stenblocket hade breda fötter att gå med, huvud, ögon och en stor brummande mun. Han kom sig inte för att svara något och det tycktes inte heller det stora djuret vänta sig. Det slog omkull honom, rullade honom fram och tillbaks med foten och nosade på honom. Det tycktes just vara färdigt att sluka honom, men så ändrade det tanke och ropade.
Mörre och Brumme, ungarna mina, kom hit ska ni få något gott att smaka på. Strax därpå kom ett par lurviga ungar framrusande som var osäkra på foten och mjuka i skinnet som hundvalpar. Vad är det som ni kommer över, björnmor? Får vi se, ropade ungarna. Ja, så det är björnar som jag råkat ut för, tänkte pojken. Då är jag rädd att Smirre Räv inte mer behöver göra sig besvär att jaga efter mig. Björnhonan sköt med ramen pojken fram mot ungarna och den ena av de nappade honom till sig och sprang undan med honom. Men han bet inte till hårt för han var lekfull och ville roa sig med Tummetott en stund innan han dödade honom. Den andra kom efter för att rycka till sig pojken och hur han klumpade åstad kom han att falla rätt ner över huvudet på den som bar pojken. Då rullade de varandra och bet så klöstes och brummade. Ja, under detta kom pojken lös, sprang bortåt bergväggen och började klättra upp för den. Då rusade båda björnungarna efter honom, klättrade raskt och vikt uppåt berget, hann honom och kastade honom ner på mossan som en boll. Nu vet jag hur en liten råttstackare har det när den har råkat i kattens klor, tänkte pojken. Han försökte flera gånger att fly undan. Han sprang djupt inåt den gamla gruvgången, gömde sig bakom stenarna och klättrade upp i björkarna. Men björnungarna tog reda på honom var han än gjorde av sig. Så snart de hade fångat honom släppte de honom lös för att han skulle springa undan på nytt och de skulle få roa sig med att fånga in honom. Och till sist blev pojken så trött och led vid allt sammans att han kastade sig omkull på marken. Spring undan, brummade björnungarna, annars äter vi upp dig. Ja, det får ni göra, sa pojken, jag orkar inte springa mer. Genast tumlade båda ungarna bort till björnhonan. Björnmor, björnmor, han vill inte leka mer, klagade de. Då ska ni ta och dela honom jämnt mellan er, sa björnmor. Men när pojken hörde detta blev han så rädd att han strax började leken igen. När det blev liggdags så björnhonan kallade på ungarna för att de skulle krypa in till henne och sova. Hade de haft så roligt att de ville fortsätta samma lek nästa dag. De tog pojken mellan sig och la tassarna över honom så att han inte skulle kunna röra sig utan att de vaknade. De somnade strax och pojken tänkte att om en liten stund skulle han försöka smyga sig ifrån dem. Men aldrig i hela sitt liv hade han blivit så kastad och rullad och jagad och snurrad och han var så genomtrött att han somnade han också. När det hade lidit om en stund kom björnfar klättrande ut för klippväggen. Pojken vaknade av att han rev lös sten och grus när han hasade sig ner i den gamla gruvan. Inte tordes pojken röra sig mycket men han sträckte och vände på sig så han kunde se björnen. Det var en förfärligt grov och starkt byggd gammal hanne med väldiga ramar, stora glimmande hörntänder och små elaka ögon. Pojken kunde inte hjälpa att det gick ett par rysningar genom honom när han såg den gamla skogskungen. Här luktar det människa, sa björnfar så fort han kom fram till björnmor och brummade som moska. Hur kan du inbilla dig något så dumt, sa björnmor och låg lugnt kvar på sin plats. Det är ju överenskommet att vi inte ska göra människorna någon skada numera. Men visade sig en av dem här, där jag och ungarna håller till, så skulle det inte bli så mycket kvar av henne att du skulle kunna känna lukten en gång. Björnfar la sig ner bredvid björnmor, men han tycktes inte vara riktigt nöjd med svaret, för han kunde inte låta bli att snusa och vädra. Sluta upp med det där vädrandet, sa björnmor. Du måste väl känna mig så väl att du vet att jag inte låter något farligt komma i närheten utav ungarna. Tala istället om vad du har haft för dig. Jag har inte sett dig på hela veckan. Jag har varit och sett mig om efter en ny boplats, sa björnfar. Först gick jag över till Värmland för att veta av släktingarna i Ekshärad
hur de har det i det där landet, men det var onödigt besvär. De var borta allihop. Det fanns inte ett björnide kvar i hela skogen. Jag tror att människorna vill bli ensamma på jorden, sa björnmor. Till och med om en lämnar boskap och folk i fred och bara lever av lingon och myror och grönt, så får en inte bo kvar i skogen. Jag undrar just vart vi ska kunna flytta för att få vara i fred. Här i gruvstöten har vi ju haft utmärkt bra i många år, sa björnfar. Men jag kan inte trivas riktigt här sedan det stora bullerverket har blivit rest alldeles i vår närhet. Nu sist har jag varit och sett mig om öster om Dalälven, bortåt Garpenberg. Där fanns det också gott om gamla gruvhål och andra bra gömställen. Och jag tyckte att det såg ut som om en skulle få gå tämligen fredad för människor. I detsamma björnfar sa detta reste han sig och värdade omkring sig. Det är besynnerligt att när jag talar om människor känner jag på nytt den där lukten, säger han. Gå och se efter själv om du inte tror mig, sa björnmor. Jag undrar just var någonstans en människa skulle kunna ligga gömd här nere. Björnen gick hela hålan runt och vädrade. Till sist kom han och la sig ner utan att säga ett ord. Var det inte det jag visste, sa björnmor. Men du tror förstås att ingen mer än du har näsa eller öron. En kan inte vara nog försiktig med sånt grannskap som vi har, sa björnfar helt stillsamt. Men så for han upp med en rytande. Det hade fallit sig så olyckligt att en av björnungarna hade flyttat tassen över Nils Holgerssons ansikte så att den stackaren inte kunde andas utan hade börjat nysa. Nu stod det inte till för björnmor att hålla björnfar stilla längre. Han kastade undan ungarna åt höger och vänster och fick syn på pojken innan denna hade hunnit resa sig upp. Han skulle ha slukat honom genast om inte björnmor hade kastat sig emellan. Rör honom inte, det är ungarnas tillhörighet, sa hon. De har haft så roligt med honom hela kvällen att de inte nämnde sig äta upp honom utan ville spara honom till morgonen. Men björnhannen vräkte undan björnhonan. Lägg dig inte i det som du inte begriper, röt han. Känner du inte att han luktar människa lång väg? Det där ska jag äta upp genast, annars spelar han oss något elakt spratt. Han öppnade gapet på nytt, men nu hade pojken fått lite tid på sig och han hade all hast drivit fram ur rensen sina svavelstickor som var det enda försvarsmedel han ägde. Han strök eld mot skinnbyxan och stack den brinnande stickan in i gapet på björnen. Björnfar fnös till när han kände svavellukten och därmed var det ute med lågan. Björnpojken stod färdig med en ny sticka, men besynnerligt nog gjorde inte björnfar om anfallet. Kan du tända många sådana där små blå rosor, frågade björnfar. Jag kan tända så många att det kunde göra slut på hela skogen, svarade pojken. För han trodde att han på det sättet också skulle kunna skrämma björnen. Kanske att du skulle kunna sätta eld på hus och gård också, sa han, björnfar. Det vore ingen konst för mig, skröt pojken och hoppades att björnen skulle få respekt för honom. Det var bra det, sa björnfar. Då ska du få göra mig en tjänst. Nu är jag riktigt glad att jag inte kom att äta upp dig. Därmed tog björnfar helt försiktigt och varligt pojken mellan tänderna och började klättra upp ur hålan. Det gick obegripligt lätt och ledigt för honom fastän han var så stor och tung, och så snart han kom upp började han springa inåt skogen. Det gick också med god fart. Det märktes att björnfar var som skapad för att tränga fram i täta skogar. Den tunga kroppen sköt genom snåren som en båt genom vattnet. Björnfar vandrade på tills han kom fram till en backe i skogsbrynet där han kunde se det stora järnverket. Där la han sig ner, ställde pojken framför sig och höll fast honom med båda ramarna.
Titta nu ner på det här stora bullerverket, sa han till pojken. Det stora järnverket reste sig med många höga och stora byggnader vid randen av ett vattenfall. Höga skorstenar sände ut svarta rökmoln, masugnarnas lågor flammade och ur alla fönster och gluggar lyste ljus. Där inne var hammar och valsverk igång och de arbetade med sån kraft att luften genljöd av rassel och dån. Runt omkring själva verkstadsbyggnaderna låg ofantliga kolhus, stora slagghögar, packhus, brädstaplar och redskapsskjul. Ett stycke längre bort fanns det långa rader av arbetarbostäder, vackra villor, skolhus, samlingssalar och handelsbodar. Men allt detta andra var stilla och tyckte sova. Pojken såg inte däråt utan tänkte bara på att betrakta järnverksbyggnaderna. Marken var svart omkring dem. Himlen välde sig skönt mörkblå över masugnslågorna. Forsen strök förbi dem, vitskummande, och själva stod de och sände ut ljus och rök och eld och gnistor. Det var den väldigaste syn han någonsin hade sett. Du vill väl inte påstå att du skulle kunna sätta eld på ett sånt här stort verk också, sa björnen. Pojken stod där, inklämd mellan björnramarna, och han trodde att det enda som kunde rädda honom skulle vara att björnen fick höga tankar om hans makt och förmåga. Det gör mig detsamma om det är stort eller litet, sa han därför. Jag kan få det att brinna ner i alla fall. Då ska jag säga dig något, sa björnfar. Förfäderna mina har hållit till i de här trakterna allt sedan det började att växa skog i landet, och jag har ärvt jaktmark och betesmark och idem och gömställen av dem och har bott här i godan ro i all min tid. Till en början blev jag inte mycket störd av människorna. De gick och hackade i bergen och plockade upp lite malm, och här nere vid forsen hade de ett hammarverk och en hytt. Men hammaren bultade bara ett par gånger om dagen och hyttan var inte påblåst mer än ett par månvarv i sträck. Det var inte mer än jag kunde stå ut med. Men nu på de sista åren, sedan de har rest det här bullerverket som går med samma fart både natt och dag, då kan jag inte trivas mer. Förr var det bara en brukspatron och ett par smeder som bodde här. Men nu är det så fullt av människor att jag aldrig kan gå säker för dem. Jag trodde att jag skulle bli tvungen att flytta härifrån, men nu har jag funnit på bättre råd. Pojken undrade inom sig vad björnfar då hade hittat på, men han kom inte i tillfälle att fråga, för nu tog björnen honom på nytt mellan tänderna och lufsade ut för backen med honom. Pojken kunde ingenting se, men han förstod av det tilltagande bullret att de närmade sig järnverket. Och sen fortsätter vi på den historien imorgon bitti. Ha det så bra. God natt, god natt.